Vi går på den första delen i den här kursen och då är det här märkliga begreppen CSS, preprocessors och static site generators. Jag är inte så mycket för att översätta saker som aldrig översätts. Men skulle man hitta någon svensk översättning så skulle det väl helt enkelt heta CSS förprocesserare och statiska sidgeneratorer eller något liknande. Vi ska kika lite på vad som döljer sig bakom de här begreppen. Kort kan man säga att den här delen kom till lite för att hur ska jag säga detta då? Man kan jobba, ja. Ja, du kan inte styra det. Ja, det är lugnt. Ni har inte varit med för visat den annan. Vad ska vi se? Tusen jag gör det. Picture, camera, audience, speaker. Så kanske. Det är lite annat system här än det vi brukar köra, så att det är lite så här skumt att få tag i allting. Jo, hur ska jag säga detta då? På ett lagom bra sätt. Ni har ju nu tittat på att koda HTML och CSS och publicerat detta på någon form av webbserver via någon FTP-historia, så har ni skickat upp det till ett så här klassiskt webbhotellstuket. Sådär. Ni kommer att hamna i många situationer där ni snabbt behöver slänga upp liksom en sajt. Bara en vanlig liksom statisk HTML-sajt för att beskriva er produkt eller er Kickstarter-kampanj eller vad det kan tänkas vara. Och då är det bra att ha verktyg som gör den där processen hyfsat modern och praktisk. Liksom, där man, ni har säkert när ni har suttit och kodat HTML och CSS så har ni haft Mats som har stått i 021 och klagat på bara ni får inte upprepa kod, ni får inte upprepa kod, ni ska bryta ut kod. Och så samtidigt kanske ni upplever att ja, men den här förbaskade jäkla menyn som jag har på 8 HTML-sidor och så ska jag in och uppdatera någonting. Måste gå in i varje HTML-dokument och uppdatera och sådär. Känns inte som de två synsätten lirar riktigt så. Och det är lite där statiska sidgeneratorer och till viss del CSS preprocessors kommer in i bilden också. För att här har vi de här verktygen som gör att visst, vi kan jobba med vanliga statiska webbsidor, men vi kan göra det på ett ganska pragmatiskt och bra sätt vad det kommer till att dela upp kod och sådär. Vi ska kika lite på det. Det här med CSS preprocessors är en sån här bit som det här är nog sista året jag kommer att prata om CSS preprocessors, misstänker jag. För det är lite på dekis. Saken är den att CSS har utvecklats ganska så kraftigt de senaste åren. Och det har gjort att det här hålet som de här CSS preprocessorna förr fyllde upp. Till exempel, bara för att ta ett exempel, så kan man säga att med en CSS preprocessor så kan ni använda variabler i CSS. Alltså ni kan deklarera en variabel längst upp och sen så kan ni tilldela den ett värde. Sen kan ni återanvända den variabeln i er CSS-kod. Perfekt om man vill ha ett färgscheman och sådana här saker, givetvis. Men, och det kom ju till för att man inte i CSS kunde använda variabler. Nu kan man använda variabler i CSS. Så då försvinner liksom lite poängen med att använda de här preprocessors också. Så man hör mindre och mindre om dem för varje år som går, så kan jag säga. Däremot, static site generators, det är ju fortfarande hett och kommer nog fortsätta att vara hett många år framöver. Vi ska kika lite på de här begreppen då. Den här definitionen har jag nog hittat någonstans, för den har jag nog inte kommit på själv. Troligt, fast jag har inte skrivit någonting, så det kanske jag har hittat på själv. CSS preprocessors is a set of rules that let you extend the CSS language with some usable parts. The extended CSS is transformed to regular CSS using the preprocessor. Och kort kan man väl, om jag ska rita lite här nu Mats, så nu får vi se om du lyckas rita ut det. Ska bara se här, synka in mig lite. Okej. Hur en sån här preprocessor fungerar, och det här är lite samma temat idag, kommer att vara att både SSG och CSS preprocessor fungerar på ungefär samma sätt. Vi har någon form av
mekanism som tar någon form av filer. Till exempel, vi kan kalla den här colors.scss har jag för mig att man brukar använda som filformat. Reset.scss och så vidare. Ett antal liksom CSS-filer som vi sitter som utvecklare och jobbar med och skriver kod i. Så det är de här vi har öppen i vår editor. Men sen vill vi kanske av olika anledningar att i användarens webbläsare, och jag är inte bra på att rita, det ska gudarna veta, den ska ju vara där. Den här. Så. Det här är alltså en dator då. Och här är användarens webbläsare, det är det jag försöker. Det vi vill ska komma upp här i webbläsaren, eller skickas till webbläsaren, är en fil som kanske heter main.css. Sådär. Alltså vi vill på ena sidan sitta och utveckla i CSS och ha jättemånga fina filer. Men på andra sidan så vill vi bara leverera en fil till användarens webbläsare. Vad den här preprocessen gör då här, det är att den helt enkelt den tar in de här filerna allihopa som vi skapar och sen spottar den ur sig en main.css på det där sättet. Så den, vad den gör är att den läser vår speciella kod där vi kan följa syntaxen för vad det nu är för processer vi använder. Och sen översätter den allting det till en vanlig CSS som kan förstås av alla webbläsare. Då. Inte mycket konstigare än så. Men det här ger ju oss lite, för att jag menar, här uppe i webbläsaren, där har vi ett antal webbläsare och de kommer överens om standarder och de måste vi förhålla oss till. Det är vad vi kan göra i webbläsaren. Men i de här preprocesses, här kan man liksom låta utvecklingen gå lite fortare då, så det är lite tanken med det där. Om vi tittar tillbaka så finns det lite fördelar då. Ofta så blir det mycket mindre kod att underhålla totalt. Ni har säkert känt det där att ibland i CSS, eller jag har undervisat CSS en gång i tiden, det var länge sedan. Jag var frustrerad, jag tycker inte att CSS gjorde det jag ville som utvecklare, det var liksom bökigt och nästla saker och det liksom gick, var svårt att återanvända kod. Jag upplevde ofta att man fick liksom använda samma chunk av CSS på flera olika ställen och sådär. Det blev ganska bloated ganska fort. Men här kommer de här CSS preprocess in och att de kan hjälpa oss med det och få helt enkelt kod som är mycket lättare att underhålla. Mer dry, alltså vi upprepar oss inte. Vi kan göra sådana här saker som att göra uträkningar i CSS-koden, använda oss av aritmetiska operationer, addera bredd och höjd och dividera med någonting, räkna ut AI. Vi kan göra egentligen vad vi vill och ha aktivt uträknade liksom, delar. Vi kan organisera vår CSS bättre, ungefär som jag visade på här, så att vi kan ha separata filer. Vi kan använda något som nästan liknar funktioner i vår CSS. Alltså saker som ni som utvecklare börjar bli ganska bekväma med. Alltså det är skönt att ha många filer. Det är skönt att ha liksom funktioner som gör separata saker. Ni börjar, om ni inte är riktigt där ännu, så börjar ni nog uppskatta de där grejerna i alla fall. Och då kommer ni ganska fort, om ni inte redan har gjort det, och börjar bara, jag vill göra det här i CSS också. Där kan de här preprocessors fylla en roll då. Vi kan till exempel använda variabler. Men nu till den här grejen då. Alltså, så här, den här sanningen var det för ett antal år sedan, för att man kunde inte göra de här bitarna i CSS. Ju mer och mer utvecklingen går framåt så kan man göra mer och mer av de här bitarna i CSS. Nya protokoll, vad det gäller HTTP till exempel, gör kanske att vi inte är optimalt längre att bara servera en stor CSS-fil. Vi kanske är bättre att ha flera filer som skickas till webbläsaren på grund av att protokollen som kommer är bättre på att hantera det. Så de här gamla sanningarna, de börjar liksom omvärderas lite. Och det är det jag säger att ja, de här med CSS preprocessors, det är nog sista gången jag kanske pratar om det här nu då. Ni som har kodat lite JavaScript innan, ni är säkert familjära med jQuery. Och jQuery, om vi går tillbaka 10 år i tiden, var ju jättestort. Det var bara det man skulle använda, tyckte man. Det var ett bibliotek för JavaScript. Men sen, som vi kommer att se i den här kursen, så visar det sig att språket har kommit till fatt. Och de här grejerna man gjorde i jQuery klassiskt förr i tiden, det kan vi göra direkt i JavaScript utan att behöva det här biblioteket som ligger vid sidan. Och då skulle jag i alla fall förorda att man gör det. Men det kommer vi att titta på lite senare i kursen. Det är lite samma sak här.
Vad finns det för CSS-ramverk då? Så jag har skrivit dem i den här ordningen. Jag har skrivit SAS, LESS och Styles. SAS är väl det som är det mest populära. Den mest populära preprocessorn. Ni kan ju själva gå in och titta och kika på de här. Jag kommer att föreslå att det är SAS. Ni ska få testa på det här nämligen i första uppgiften. Ingen stor grej, men ni får i alla fall testa på det. Då kan ni gå in och kika på dem lite och jämföra dem om ni vill. Jag tycker att man, om man fortfarande stöter på preprocessor, så tycker jag det är SAS man stöter på mest. Sen kanske Styles, LESS, någon av de där två. Finns lite andra också. Jag tror jag länkar till någon form av sammanställning här. Det var konstigt att jag kom till Google. Det måste ha varit fel. Det var nog inte meningen. Annars var det ju smidigt. Vi kommer använda SAS. Ni får använda det. I den här första uppgiften, vill ni så får ni fortsätta att använda det i resten av kursen också. Det kommer inte vi att hindra er från att göra. Vi gör det inte i de övningsuppgifter som finns, men ni får gärna lägga till det om ni vill. Jag ska säga någonting mer. Ja, just det. Jag ska visa några exempel på hur det ser ut med. Det ska vi göra. Men jag går jättesnabbt igenom det här. Saken är, i kursen, det är inte så att vi kommer att stå på teoriprovet och fråga, jaha, berätta hur gör man en mixin i SAS? Nej, det kommer inte att hända. Kommer det att vara frågor kring SAS, då kommer det att vara på en väldigt övergripande nivå. Vad är det bra till? Hur har det använts? Alltså det är ungefär så. Och så ska ni få testa på det. Så ni behöver inte liksom lägga de här sakerna på minnet, utan bara någon form av orientering vad man kan göra med det här. Men det här är ett antal nyckelord som man kan identifiera i de flesta CSS preprocessors pratar om de här delarna. Variabler, nestling, mixins, partials, imports, operators och så vidare. Bara visa några exempel. Här har vi SAS-kod. I det översta och sen i det understa så har vi den genererade koden. Alltså den koden som skickas till webbläsaren när vi har gjort den här preprocessen har gått igenom. Och här ser vi att kan vi då ange variabler med dollartecken framför. Vi kan ange en fontstack och sen kan vi någonstans i bodyn bara skriva in den här variabeln. Och den genererade koden kommer då bara att ta och ersätta det som står med variabelnamnet och ersätta det med vad den variabeln innehåller. Ganska rakt på sak, men väldigt smidigt, speciellt när det gäller färger kanske. Man kan definiera sina färger längst upp och sen så återanvänder man dem. Går att göra i CSS också numera. Lite bökiga syntax här för mig, men det går att göra. Vi kan nästla, det här var jag så irriterad på. Det finns ju olika sätt man kan jobba med tabindentering och sådär när man ska skriva sin CSS. Men någonstans så behöver man ju ofta ange för att få den här specificiteten rätt i CSS när man väljer ut ett visst element. Så behöver man ofta nästla det på olika sätt. Då kan man göra det på det här sättet att man nästlar allting som har med navigationen att göra. Lägger man i ett block och sen så nästlar man in allting som har med det att göra. Och resultatet blir det som vi ser på raderna där nere. Kan vara ganska smidigt. Mixins, det här är väl så nära funktionen vi kommer kanske. Vi kan ange en sån här mixin, i det här fallet border radius. Border radius var ju för länge sedan en sån här grej som det fanns stöd i vissa webbläsare men inte alla. Alltså det här att jag har rundade hörn. Då kunde det se ut så här att man i alla webb, för att få det att funka var man tvungen att ange webbläsardirektiv heter det inte. Webbläsare, jag kommer inte ihåg vad det heter. På det här sättet. Och så behöver man göra det så fort man skulle ha en border radius behöver man ange det för Mozilla, man behövde ange det för Google Chrome och så vidare och för Internet Explorer. Då kunde man istället bara lägga det i en sån här funktion, en mixin, som tar en parameter in. Så skickar vi in argumentet 10 pixlar så kommer den att ersätta på det här sättet sen. Så fort vi skriver include border radius 10 pixlar så ersätter den med hela den där kodstycket. Ganska smidigt sätt att jobba på. Partials, imports, alltså det är det här jag pratade om att vi kan slå ihop CSS-filer. Ni har ju importdirektivet i CSS på det där sättet. Den talar ju helt enkelt om för webbläsaren att när den laddar en CSS-fil så hittar den en import och kommer den att börja ladda nästa CSS-fil också. Så att där är ju filerna separerade när de åker till webbläsaren. Men skulle vi vilja att vissa filer är separerade, ja, då kan vi fortsätta att skriva .css på det där sättet. Då kommer det att bli ett importdirektiv i CSS. Eller så skriver vi inget filnamn, då kommer den att leta efter filer som heter SCSS. Slå ihop de här och trycka in dem i en och samma CSS-fil. Så kan vi välja lite hur vi vill ha det. Och skönt, då är det här. Då kan vi dela upp det. Då kan vi ha liksom
Reset CSS för sig, vi kan ha färgscheman för sig och text och typografi för sig. Lite, alltså det finns så många olika sätt man kan sitta och jobba med CSS och hur man vill dela upp det. Men det sköna med det här är att man behöver inte tänka så mycket i det läget på prestanda och hur många filer som skickas till klienten. För i det här fallet så blir det då ja, två filer som skickas till klienten. Den genererade CSS-koden och sen den här CSS-file.css som man av någon anledning vill importera. Då. Aritmetiska operationer, uträkningar. Här ser vi att okay, för att räkna ut bredden på det här då tar jag 300 pixlar, dividerar med någon annan width och så multiplicerar med 100% så får jag någon form av liksom, bredd som är uträknad på den där. Bör man väl kunna, ni som kan CSS, kan man göra det i CSS nu? Någon som har stött på det? Ingen som känner igen det? Nej, jag vågar inte svara för det, som sagt, jag har inte använt just det här i CSS. Men jag skulle nästan tro att man kan göra lite sådana där grejer i CSS också numera. Men det kan man göra i alla fall med SAS. Finns det några nackdelar? Ja, en sån här grej som ofta tas upp är att det är lite svårare att debugga koden. Helt enkelt för att de här radnumren som ni har i er CSS eller i den genererade CSS-filen, den som skickas till webbläsaren, stämmer inte överens med de radnummer som ni har i de filer ni sitter och jobbar. Om vi tar det här exemplet till exempel, vad ska vi ta? Ja, här. I den filen ni sitter och jobbar i så har ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 rader kod. Men i den som skickas till webbläsaren är det bara 4. Så skulle det stå att det är fel på någon rad eller ni behöver gå in och undersöka så ser ni aha, det är fel på rad 3. Det är där problemet ligger, säger webbläsaren. Det är den här nav A-block. Men rad 3, när ni tittar i SAS-koden, det är ju bara en blank rad så det stämmer inte och så måste man börja mappa det där manuellt och sådär. Finns det lösningar för det? Så det går att lösa. Men det kan vara lite bökigare om man inte har satt upp den här mappningen. Jag ska visa hur man gör det. Om man inte har satt upp den typen av mappning så kan det vara ganska svårt att hålla på och debugga i webbläsaren. För koden i webbläsaren ser helt annorlunda ut mot den koden ni sitter och utvecklar mot. Komplexiteten ökar. Det är alltid som så. Ju mer verktyg och ju komplexare grejer ni lägger på, desto mer är det som kan strula såklart på vägen. Det kan bli buggar som härrör till verktyget ni använder. Helt använt så kan det bli böket. Byggtiderna ökar. Givetvis så finns det en tid involverad här. Kanske inte är så stor för just CSS. Det kanske tar någon sekund att bygga ihop det här eller några sekunder. Men många bäckar små, många byggsystem till sist och en stor applikation. Till sist kanske själva byggprocessen tar ganska lång tid och är lite besvärlig. Sådär. Det finns mycket diskussioner kring ska man använda de här genererade filerna, alltså de här CSS-filerna. Ska de tas med i versionshanteringen eller ska man nöja sig med SAS-filerna, alltså den utvecklingskod ni har. Vissa hävdar att det är skönt att ha CSS-filerna i versionshanteringen så att den finns en byggd och färdig sajt där. Andra hävdar att ja, det är jättedumt för att kommer en oerfaren utvecklare så kommer den kanske gå in och börja ändra i CSS-filerna och så trycka upp dem i versionshanteringen och så funkar allting bra. Sen kommer nästa utvecklare och bygger om SAS-en så skriver över allt det här som den förra utvecklaren har gjort och så får man osynk och så blir det bara besvärligt. Det finns olika sätt att se på det där. Ja. Ja. Nu hann jag inte ge dig mikrofonen där, men då återupprepar jag för mikrofonen. Någon som har googlat här, och ja, man kan använda kalkfunktionen i, och det hade Mats också skrivit här, så är Slack nu. Man kan använda kalkfunktionen i CSS för att göra aritmetiska operationer. Misstänk också att den är hyfsat ny. Ja, G9, ja då är den inte så ny. Nej, då har det funnits ett tag. Det finns buggar. Jag måste upprepa allt du säger just. Ja. Nej, det är lugnt. Det får jag jättebra. Nej. Men jag ska komma ihåg att kasta ut en mikrofon. Alltså. Bra. Ja, sån här source mapping då. Jag ska bara nämna för det här. Jag tycker att det här är ett bra koncept att känna till när det kommer till att utveckla för webbläsaren. För det här med source mapping, det hör inte bara till CSS preprocessors. Det hör till allt vad det gäller byggsystem. Alla möjliga typer av olika system så kan man göra på det här sättet. Problemet var ju att radnumren inte stämmer i webbläsaren och med den koden vi sitter och jobbar mot. Då kan man göra en så kallad source mapping.
Det är en sån här mappfil som skapas. Det kommer utvecklingsverktyget att skapa åt er helt enkelt. Men vad den säger är att okej, vi behöver den här main.css, den mappar main.css som webbläsaren har fått. Den motsvarar egentligen något helt annat. Vad motsvarar den? Jo, det sources är resets.css och mobile.css. Så det är de här två filerna det motsvarar. Sen i den här mapping så här, alla de här bokstäverna, vad den innebär är helt enkelt bara vilka radnummer i den ena filen motsvarar radnumren i den andra filen. Och så är det mappat på det sättet. Och det betyder att när man tar upp den här i webbläsaren sen och tittar, då får man inte upp main.css när man går in i utvecklarverktyget. Trots att det är den som har laddats till webbläsaren så kan man direkt se de här SAS-filerna i webbläsaren, så den hjälper till med det och visa den koden istället, och så kan man direkt se var saker och ting diffar någonstans. Så ett litet smidigt verktyg. Man lägger bara till ett sånt där kommentar. Just i SAS så lägger man bara till den där kommentaren längst ner, så kommer den där och sköta det åt den och skapa den här mappfilen. Då så, är det någon som bara har någon kommentar? Eller är det någon som har jobbat med SAS, LESS eller något sånt där tidigare? Nej. Någon som har någon kommentar? Någon har jobbat lite med det i alla fall? Om det. Min känsla som sagt, lite på nedåtgående så, trendmässigt. Sen finns det också, det har jag inte skrivit där, det finns något som heter post-processor. De här heter ju pre-processors, och då måste det såklart finnas en post-processor också. Som handlar mer om det här att försöka ta CSS-kod och översätta till annan CSS-kod som är bättre. Alltså, ni skriver CSS-kod som vanligt, fast den här post-processorn tar CSS-koden och översätter det till CSS-kod som kanske har stöd för alla webbläsare och sådana här saker, så ni inte behöver tänka på att skriva för olika webbläsare, utan det sköter den här post-processen. Och det finns ett antal sådana också. Men det är ett uttryck jag har mer sett de senaste åren, så det börjar dyka upp lite. Static site generators. Ja, men det kommer ju till det här exemplet. Alltså, ni har värsta bra idén. Ni startar en Kickstarter-kampanj och så drar ni igång den, och så det går rätt segt. Det kommer in någon sån här, två backers, så här, er syster och hennes fästman, och sen händer det inte så mycket. Sen helt plötsligt så bara snappar Wired eller någon liksom stor amerikansk tidning upp er Kickstarter-kampanj, blåser upp den på ett heluppslag, och så bara kommer det miljontals besökare och ska in och backa er Kickstarter. Så då vill de ju in och titta på er förnämliga webbsajt ni har satt upp för det här projektet. Vad händer då? Troligtvis. Ja, den där sajten ni satt upp på er Raspberry Pi i garderoben där hemma, den brann upp i princip. Eller den orkar inte hantera det här, så hela sajten går ju ner. Ni har sett det där när Aftonbladet skriver om, ja, nu kan ni gå in och titta på, få tillbaks på, om ni har fått tillbaks på skatten. Då går ju alla in samtidigt, och sen så bara går hela Skatteverkets sajt ner, och så är det besvärligt liksom. Ni vill ju inte att det ska hända. Har ni en sån kampanj uppe, så om det någon gång den där ska fungera, så är det ju då när alla vill in och alla vill backa er liksom. Då kan det vara ganska, alltså ofta det som är problemet med sajter, eller som ställer till det lite, det är att man har såna här klassiska dynamiska sajter liksom, där man har databasuppslag och man har inloggning och man har liksom, är beroende av massvis med system. Givetvis så kan man sätta upp det där, och det kommer ju många av er att titta på att man kan sätta upp det där så att det skalar och lastbalanserar och det ligger i molnet och det bara spinner igång en massa servrar överallt och sådär. Det går ju att lösa givetvis att få även den typen av sajter att fungera. Men vill man ha ett väldigt, väldigt lätt sätt att göra det här på, så är det att skapa en sån här statisk klassisk sajt. Alltså bara ett antal, precis som ni har gjort i den kursen jag läst innan. En klassisk med HTML och CSS och inget konstigt, och bara en presentation och länk till er YouTube-filmer. För YouTube bör ju klara den typen av liksom, trafik då, så ni inte har satt upp någon egen videotjänst, för den kan man ju ge sig på och inte kommer att klara det där. Då är de här static site generators någonting som är sjukt smidigt att använda sig av. Det går ganska snabbt att komma igång, för upp en template, slänga upp någon enkel sida. Jag har använt det i många fall när man har någon där liten förening som bara vill ha upp lite kontaktinformation och lite träningstider och sådär. Ja, men det tar en kväll och så har man uppe någonting som faktiskt funkar rätt så snabbt och smidigt. Alternativet är ju att sätta upp något sånt här CMS, WordPress känner ni kanske till, eller någon annan
sånt här. Men då blir hela driftsfrågan också mycket mer besvärlig, för då har ni databaser och annat som kan haverera inblandat. En sån här statisk sajt, den är väldigt lätt att lägga upp på GitHub eller på Amazon eller någonstans, och så låter man de stora jättarna ta hand om skalningen, att inte lägga den på en Raspberry Pi hemma, för den kommer liksom inte att klara det. Men det är lätt att sprida den här då. Det finns många fördelar med det här. Performance är absolut en sån här sak. Ni kan få väldigt bra prestanda. Ni kan jobba med versionshanterat innehåll. Det här är inte en fördel för alla, men det kommer vara en fördel för er. Ni blir så vana vid att sitta och jobba med Git och GitHub, så att sitta och göra det även när ni håller på med innehåll blir liksom naturligt. Titta på den här presentationen. Titta på hela kursen som ni läste förra terminen här, 1DV021. Titta på den här kursen. Allt material vi har här, det ligger bara på GitHub, versionshanterat. Det är så jag och Mats kan hålla på och liksom ändra i saker utan att vi skriver över varandras ändringar och sådär. Ja, för att vi jobbar precis som man jobbar i ett vanligt programvaruutvecklingsprojekt. Liksom. Och ni kommer ju börja se de fördelarna med. Ni kommer ju vilja, ha ni content, så kommer ni att märka hur skönt det är att hantera det via Git som vanligt. Liksom, precis som ni gör med allting annat. Det kan man göra här. Säkerhet, vi behöver inte hålla på och vara rädda om databaser som kan ha attackvektorer som öppnar för olika saker, injection-attacker och allt vad det kan tänkas vara. Ingen inloggning, inga konstigheter. Säkerhetsmässigt, ganska bulletproof. Det är inte mycket man kan göra om man inte hackar servern som sådan som det här ligger på och liksom kan få in innehåll den vägen. Då. Det är bara en enkel webbserver som behövs. Och trafikmässigt så skalar det här, och det är enkelt att cacha det här också, ska man komma ihåg. Just för den här belastningen så kan man cacha ut den här sajten väldigt, väldigt enkelt. Det finns lite mer information där att läsa på länken. Nu ska vi se här. Ja, men och tankesättet här är precis på samma. Om ni tittar på den här bilden jag ritade här, så kan vi liksom egentligen återanvända den. Jag gör det inte helt och hållet. Jag kanske gör så här. Index.html. Head. Nej, jag skriver i den. Head.html. Trycker vidare där i den. Och så spottar den här ut någonting till webbläsaren. Alltså det är samma princip. Men istället för att bara hantera CSS nu, så kan den här ofta hantera det mesta. Alltså vi tar en indexfil som i sin tur, den här har antagligen någon länk till den där, alltså att vi vill ha in den här headen i den där indexfilen. Ni har det här klassiska problemet med att ni har en meny. Menu.html. Den där menyn vill ni ha på varje sida, ja men då kan ni läsa in den och så vidare och så vidare. Sen kan ni böka ihop det här med blogg. .md, alltså markdown-formatet, och trycka in det. Och man kan kombinera det här på massvis med olika sätt. Ingen jättebra bild, men ja, funkar på ungefär samma sätt som CSS preprocesses. Ja. Alltså, filer bakas ihop i någon form av kompilering eller någon form av tolkning, och sen trycks det bara en version ut till webbläsaren. Vad har vi då? Jo, vi har Jekyll, vanligt använd. Det blir lite gammal tycker jag, men vi använder den i den här kursen. Den finns det stöd för direkt på GitHub. Så att publicerar man den på GitHub, så har man ett gratis webbserver eller webhotell att köra den på också. Gatsby, JavaScript, inspirerad, React-inspirerad historia. Octopress, Gitbook, Middleman, Hugo, det finns massvis. Gitbook, någon som känner igen den? Ja, det är den vi har använt i 1DV021. Så det är ingenting annat. Alltså hela kursboken i den kursen, det är helt enkelt en sån här static site generator i bakgrunden som vi använder oss av. Det betyder ju att, nu kan jag inte visa det. Kan jag det? Ja, vi ska se här sen. Återigen, vad kan man göra med en sån här? Man kan inkludera, ha partials, alltså det är det här jag visade, att ni kan slippa ha den här menyn om och om igen. Ni skriver menyn på ett ställe, sen länkar ni in den i alla HTML-sidor. Ni kan ha något som heter layouts för att ha olika layouter på olika, alltså man vill ha någon indexsida, sen kan man ha en bloggpostsida, då ska den se lite annorlunda ut, och så gör man det i olika layouter bara, och så länkar man in de grejerna man vill ha in.
kan jobba med templates och template engines, alltså färdiga mallar egentligen, och till viss del också mallmotorer som hjälper en med att kombinera ihop saker och ting. Det skönaste sköna är att man har Markdown support, tycker jag. Den kommer jag återkomma lite till. Alltså att vi kan skriva all text i Markdown istället för att skriva den i HTML eller något annat skumt format, så skriver vi det i ett smidigt enkelt format som sen görs om till HTML, så slipper vi sitta och koda så himla mycket HTML-kod. Kika lite bara kort hur det kan se ut. Här har vi en HTML-dokument. Det är nog ungefär det här har ni nog kanske börjat känna att fasen, så där skulle man vilja göra. Alltså, och i den här, jag har ju alltid en head överallt som ser likadan ut på varenda sida. Och så ska jag göra en uppdatering, så måste jag gå in på alla sidor och göra den här uppdateringen. Här, då kan ni göra så här. Ni inkluderar head.html och så ser ni till att head.html innehåller den informationen som ska finnas i ett head-element helt enkelt. Sen inkluderar vi en header.html. Ni märker ju också på de flesta webbsajter så har ni en header med kanske navigationen och sådär i, som ser likadan ut på alla sidor. Då kan man bryta ut den sådär. Ni som har hållit på med POP och sådär, ni känner ju igen det här, men då gjorde man det på servern istället. Ja. Just det. På samma sätt då, man gör så här i POP, man kan göra så här i Flask på Python-ramverket för det. Ni kommer att se att vi kommer att göra sådana här grejer när vi kommer till serversidan sen också i den kursen. Men det som händer här är att det här görs ju inte på klienten. Det görs i en byggprocess på servern och sen skickas det som HTML-sidor precis som vanligt till klienten. Så den märker inte av det på något sätt. Footer kan man använda också. Och så lägger man de här i någon include-katalog. Jag går inte igenom exakt hur man gör, för det skiljer sig åt från verktyg till verktyg. Det här är bara ett litet exempel. Så här skulle man kunna tänka sig att göra det här. Tror jag ni kan förstå vad som händer. Alltså vi har någon form av bloggsida. Sen har vi en katalog som heter Posts. Och i den ligger det massa inlägg. Och då går den igenom alla de här posterna i den här Posts. Och lägger ut lite information och titel och sådär. Och så gör det här i en for loop. Så den går igenom alla sådana bloggposter som finns. Istället för att man ska gå manuellt in och uppdatera. Så lägger man bara in en fil i en katalog och så automatiskt så dyker det upp i bloggen. Det som man normalt sett har kanske WordPress eller någon annan sånt här CMS-system till. Men det här gör det smidigt, speciellt om man är utvecklare. Liquid är det som används i en template engine. Heter den Liquid fortfarande? Ja, det gör den nog. Eller har jag glömt att uppdatera? Ja, minns inte. Jag kan ha bytt namn. Markdown då? Hur många är bekanta med Markdown? Hur många har skrivit Markdown? Bara några stycken. Hur många har läst någonting som från början var Markdown? Kuggfråga, det har ni alla gjort, för att annars hade ni inte suttit här. Eftersom allt kursmaterial som ni har sett hittills är i Markdown. Den här presentationen är Markdown också. Det är bara ett annat sätt att göra de här. Alltså ni vet, man ska skriva, det ser alltid likadant ut ungefär. Vad använder man? Man använder rubriker på några nivåer, man har länkar. Man har lite listor och man har bilder. Alltså om vi ska hårdra det, det är ungefär det man använder i 99,9% av fallen när man gör tabeller också kanske. När man gör dokument eller vad man än gör. Och då har man gjort en väldigt, väldigt smidig standard som heter Markdown. Den kan se lite olika ut, finns lite varianter på den här då. Men generellt sett så ser det ut på likadant sätt. Två hashtecken, då gör man en rubriknivå 2. Det här skriver man bara i text, rakt upp på det i text. En textfil på datorn, ungefär som när ni kodar. En paragraf, ja men då bara skriver ni text. Tre stycken header 3. Lista, en etta och punkt och sen då får ni en ordered list. Slipper ni hålla på med OL och sen LI-taggar och så vidare. En stjärna eller ett bindestreck, då gör ni en oordnad lista. Tar vi den här MD:n och genererar ut det till HTML, vilket då en sån här SSG kan hjälpa oss med. Ja, då kanske det där som står där, det kommer att se ut så där i HTML. Men det är inte säkert ni vill ha ut i HTML. Ni kanske vill ha ut i PDF-format, ni kanske vill ha ut i en Word-fil, ni kanske vill ha ut i... Det finns ju så många olika format och det är det som är fördelen med att ha ett sånt här enkelt format. Sen kan man bara ta in det i en sån här generator och sen generera ut det på vilket sätt man vill. Jag har haft studenter som har skrivit sina exjobb i MD-formatet och sen bara trycker på en knapp och så genereras det ut så det följer LNUs mall för exjobb. Funkar.
finns. Det finns på GitHub, det projektet, om ni vill kika hur det ser ut. Vi kan gå in och titta. Det här är kurswebbplatsen i princip. Det mesta ni ser på kursens webbplats, det ligger bara här i form av MD-filer. Ska vi ta någonting, en exercises, den här sidan, exercise-sidan. Så här ser den ut. Jag klämde in en iframe här med den här YouTube-filmen. Sen, om vi editerar den, kan jag det? Jag är inte inloggad. Raw måste jag gå till då. Så här ser den ut. Pang, boom. Enkelt bara. Rakt upp och ner. Sitter jag på ett möte och ska ta anteckningar, men då bara kastar jag upp en editor, Visual Studio Code eller vad som helst, och så börjar jag skriva MD-format. Mycket, mycket smidigare än att hålla på med så här Word eller någonting där man ska sitta och feppla med liksom knappar och grejer för att få rubriker. Nej, mycket, mycket enklare. Utvecklare tenderar att gilla det här för att det är liksom, det följer på något sätt den processen man är van vid på något sätt. Man använder samma verktyg som man är van vid. Ni kommer att bli vana vid att skriva mycket i MD-formatet. Vi kommer ju att se sen att på GitHub så kommer ni att behöva en sån här readme-fil. Den är också skriven i MD-formatet. Finns det några nackdelar? Ja, absolut, det finns ju alltid nackdelar. För det första så är det här för en begränsad sajt med bara statiskt innehåll. Alltså vi kan inte dynamiskt slå upp en massa grejer, hämta information från en databas, logga in användare, ingenting sånt där. Utan det är bara ren informationssyfte egentligen. Men för föreningssidor och den typen av där man bara postar nyheter ibland passar det ganska så bra. Det är ju givetvis mer komplext än att bara använda HTML. Jag menar, ni vet ju nu, man kan ju bara skapa en HTML-sida. Det är ju väldigt, väldigt enkelt. Dubbelklicka på den, testa den i webbläsaren. Här behöver vi ju installera någonting som ligger emellan och lyssna på. När vi ändrar i en fil så ska den ladda om en sajt och sådär. Så det är ett verktyg, så det ökar komplexiteten. Och ni behöver då ännu mer verktyg för att bygga den här sajten så småningom. Skulle det där verktyget försvinna så, och ni inte har liksom det beroendet, ja då tappar ni kanske delar av sajten och sådär. Nu brukar inte det hända, men... Det finns ju givetvis nackdelar. Jag ska inte visa exakt hur ni ska göra, utan det står i instruktionerna. Men bara för att man ska få en bild hur det kan gå till, bara vad som behövs. Så, ja. Man installerar Jekyll i det här fallet som är en... man installerade via NPM tror jag, om jag inte minns fel. Nej, vänta nu. Det här är ju en Ruby-historia, så att den behöver man installera på lite annat sätt. Så är det. Och det är det att den kräver Ruby, som jag vet tidigare har varit struligt på Windows. Jag tror inte att det fungerar att installera direkt på Windows, men ni kan alltid gå till Jekylls hemsida och kolla om det funkar. När man väl har installerat det så skriver man i terminalen bara Jekyll new my blog. Så kommer den att generera upp liksom index, HTML, 404-filer, allt det här goa som man vill ha. Så går man in och editerar, förändrar, ändrar teman, fixar och trixar. Man kör igång ett kommando här då. Man går in i den katalogen man genererade, sen kör man Jekyll serve. Och det, då drar den igång det här. Det är alltså motsvarande npm start, fast för Jekyll. Då drar den igång det här, ligger och lyssnar, gör ni en förändring. Så kommer den och dra igång den här processen, bygga ihop allting. Och sen så kan ni besöka sajten genom att gå till localhost colon 4000 så kan ni titta på den. Det är inte mycket värre än så. Det här förfarandet är snarlikt oavsett vilken SSG ni använder. Det är bara att det är lite olika kommandon, men... Kör ni med Gatsby, då kör man npm install Gatsby. Gatsby generate eller något liknande och sen så är man igång där med det. Första uppgiften i kursen då, det blir att bygga en sån här statisk sajt med en SSG. Vi förordar Jekyll och har lite instruktioner för det, men ni får använda vad ni vill. Ni ska... genererar det med en CSS preprocessor, så ni får använda SAS eller LESS eller någonting för att generera CSSen. Det är de kraven vi har. Man ska kunna kommentera på era bloggposter. Ni ska ha bloggposter företrädesvis skrivna i MD-formatet. Sen ska användaren kunna kommentera på dem. Men vänta nu, du sa att det var inte dynamiskt, det var ingen databas, ingen inloggning. Hur ska det där gå till? Jo, ni ska bara använda en tjänst typ
diskas, som säkert många av er har stött på nätet, för den är så himla vanlig. Alltså en sån här bara kommentarstjänst som man inkluderar. Det kan man göra ganska så enkelt här i och bara lägga till, och så får man möjlighet att kommentera på alla de här blogginläggen. Det ska ni ha. Har ni tittat på Open Graph i Runes kurs? Känner ni igen det? OG, metataggar. Nej. Delar ni någonting idag på Facebook eller Slack eller vilken egentligen någorlunda social medietjänst som helst, så känner ni säkert till att ni får upp. Ofta får ni upp en liten text och så får ni en beskrivning och så får ni en snygg bild. Det är väldigt sällan det bara blir länken man delar, utan den där länken brukar ju slås upp och visas som bilder. Och det är ju inte bara Facebook som själv hittar på vilka bilder det ska vara och vilken text som ska stå där, eller Slack för den delen. Utan det finns en standard som Facebook förvisso tog fram som heter Open Graph, men den används vitt och brett rakt överlag idag, så att den ska ni få testa och lägga till någon sån här taggar så att ni kan styra alltså hur er sajt delas, hur det ser ut när den delas. Det finns några krav till som på vad som ska finnas på den där sajten då. Vi kommer att använda Docker. Fördelen där är att ni behöver inte installera en massa andra verktyg på er dator, utan ni installerar Docker, sen installeras alla de här verktygen då, typ Jekyll och SAS och allt det där. Det installeras i Docker och körs virtuellt på er dator. Tar ni bort Docker så tas också allting annat bort. Så ni slipper skita ner datorn, om vi ska säga så. Visst, ni behöver skita ner den med Docker, men som jag sa tidigare, väldigt många av er kommer ändå använda Docker. Så att, ja. Där har jag någon form av boilerplate ni kan använda, länken till den, men det står ju i instruktionerna. Klockan är 3. Det här är inte en jätteviktig del av kursen, men det är den första delen av kursen som ni ska ta er igenom. Jag räknar med att få upp och klärat alla instruktioner senast torsdag. Det är också då vi kommer generera era repon och sådär. Ni kan gärna börja labba lite med det här och kika på det redan nu. Har ni Windows Home Edition, följ den här länken som Mats också postade redan nu och se om ni kan få till det så ni kan installera Education-varianten av Windows. Har ni någon annan version av Windows får ni jättegärna installera den också, men jag vet inte om ni tjänar något på det. Har ni Professional eller vad den heter så kan ni nog ligga kvar på den då. Se om ni kan installera Docker. Kan väl vara vettigt att testa på. Den säger nog till om ni inte har virtualiseringen påslagen, har jag för mig, och då får ni instruktioner om hur man gör det. Fråga om någonting innan vi slutar för dagen. Jag tror vi kommer hålla till i den här salen sen framöver, så ni vet om det också. Bra. Ja. Ja, nu får du ta mikrofon bara för det. Fy fan vad dåligt det var. Ursäkta. Jag kastade ju som en kratta. Lät säkert jätteroligt också. Får du prata i den? Hallå? Ja, det är bara att köra på. Vad var frågan? Jag tror det hörs. Jo, finns det, kommer ni erbjuda docker, färdiga Docker-containers, eller är det något som vi själva behöver göra så jag vet om jag ska... Ja, frågan är om det inte hördes, för jag är osäker. Hördes det? Kan inte ni svara på distans? Hördes det? Så vet jag det. Hör ni min vackra röst? Nu skriver jättemånga. Japp, det hördes. Vad bra. Vi kommer att erbjuda en Docker-container som är färdig med Jekyll. Ja. Så ni behöver inte göra någonting mer än att köra igång den. Så den slipper ni göra själva. Den var bättre. Hopp, någon mer som vill ställa en fråga? Ingen. Ingen på bakre raden, bara för det hade varit kul. Nej. Okej, då säger vi tack för idag.